två diamanter bara på den här. Varför bara två diamanter på den? Var den svår att vara? Tecknad så här konstigt jävla variant. Man är inte uppe direkt heller. Oh my god, vad rörigt att spela så här. Herregud. Ah, how is it? Oh.
komma dit borta? Oh my god, vad fel ser ut det där då? Man kan nog råda allt det. Man kan råda det inte. Jag har inte gått hoppa. Vad gör jag för dig? Jesus Christ. Lite halvflykt. Jag ska bara dit då. Vad är den där? Nej, vilken är den där då? Jag hoppar hit och så kommer jag inte komma tillbaka och komma tillbaka. Jag ska skitsnabba verkligen. Där är jag. Det är kört nu. Fick jag fan vara galen. Fick jag på skjuterna. Jäkligt. Jag får bara få skjuta på det. Verkligen rörigt. Den här grafiken alltså. Svår. Ja, jag ska gå dit igen. Shit. Jävligt lätt där. Ja. Så ni är. Sen när man väl dör ett liv, då typ rasar allt. Inte mer. Det är ju samma grej igen.
Mm. Det är kul att kunna få den båda där. Slutet var ju precis där. Oh my god. Ja, tredje vart i alla fall. Det är bra. Det är bra. Fick jag någon gång på det som sagt. Jobbig level alltså. Vilken max 3 kan man köra på den här också. Sagt, jag jagar procent och diamanter. Jag har klart av spelet, men jag har klart av bossen, ska jag säga. Men jag har mycket kvar. Det här, jag hatar att spela honom. Han är sämst att hoppa. Alltså. Jag kör converted där också. Då. Jag fick hoppa ett nummer. Har du som tittar, har du spelat det här spelet? Har kommit in i chatten? Det är borta. Jag kopplade in ingen chatt. Det är inte snällt. Nu är jag med i chatten. Alltså måste de göra det här så jobbigt tecknat nu. Alltså det var ju hyfsat bra i början. Första banan. Det blir bara värre och värre, känns så det här. Vad händer ingenting? Har det hängt sig eller? Första gången där spelar hängt sig. Skämtar du eller? Okej. Va? Vad fan hängt sig spelet? Det har ju aldrig hänt förut. Det suger jag. Vad startar skiten då?